Yeah, greenhouse, you with me? Okej, okay. Allihopa säg låt kolet ligga. Låt kolet ligga. Greenpeace säger låt kolet ligga. Allihopa säger låt kolet ligga. Växthuset säger låt kolet ligga. Mofeta och Jare säger låt kolet ligga. Allihopa säger låt kolet ligga. Till och med Mikael Damberg, lyssna. Mikael Damberg, vi måste ta ett snack. Vattenfall gick nästan 20 miljarder back. Priserna rasar av goda skäl. Brunkol är omodernt, snart knappt en krona värd. Vattenfall gjorde en usel affär. Det hade varit en sak om det slutade där. Men vill du leva i en värld med en sur atmosfär? Om inte det, låt kolet ligga. Vattenfall är desperata nu. Alla vet att brunkolen kommer fasas ut. Men om Sverige ska vara ledande så visa att ni menar det. Sälj inte av till aggressiva investerare. Vad kommer den checken att lösa? Tänk efter, varför vill checkerna köpa? Enkelt, om vi får sina intäkter att öka. Så vi säger, låt kolet ligga. 1,2 miljarder ton koldioxid. Det kan vara droppen i bägaren. Lyssna på oss, era ägare. Vattenfall vill sälja, men vi vägrar det. Smutsig energi som offrar liv för att göra höga vinster på kortast tid. Vi säger nej, hela vår planet är nära en gräns. Du har en möjlighet att göra hela världen en tjänst, Mikael Damberg. Så tänk efter och låt kolet ligga. Hela Greenpeace säger Gigi Style, han säger låt kolet ligga. Mikael Damberg, låt kolet ligga. Snälla, snälla, snälla du. Växthuset säger låt kolet ligga. Om du diggar, låt kolet ligga. Nice. Tack!